här året 2020 har allting ställts på sin spets. Coronapandemin är inte en slump, utan resultatet av kapitalismens sjuka djurhållning, skövling och klimatkris. När covid-19 kom kraschade den kapitalistiska ekonomin och många politiker har urartat till nationalister. Hundratusentals människor har dött i viruset och ännu fler liv hotas nu som en följd av psykisk ohälsa, sjukdomar, hunger och svält. Rättvisepartiet Socialisterna är ett kämpande gräsrotsparti som står för ett socialistiskt alternativ. Kapitalismen är ett förödande system med groteska klassklyftor. Därför behövs ett nytt system av demokratisk socialism som sätter välfärd för alla som viktigaste prio. Rättvisepartiet Socialisterna och Unga Socialister har en lång historia av kamp. Vi deltar i klimatrörelsen och tar själva initiativ till kampanjer och aktioner. En avgift som priset på SL-kortet är, där betalar man mer i förhållande till mycket man tjänar om man är fattig än om man är rik. Här blockerar vi Swedbanks huvudkontor. Power! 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 Woo! Stoppa klimatkapitalismen! Rädda Amazonas! Här blockerar vi Primrafs kontor. Och vid en utbyggnad så skulle utsläppen öka mångdubbelt. Det skulle alltså bli 17% av Sveriges nuvarande industriella utsläpp. 6 gånger mer än vad inrikesflyget släpper ut på ett år. Det här är helt ohållbart. RS är en antirasistisk kraft som har varit med om att köra iväg nazisterna åt skogen, stoppa utvisningar och agera mot rasistisk diskriminering på orten. Black Lives Matter är ett viktigt bidrag till den breda antirasistiska arbetarrörelsen. En hög andel av dem som insjuknade och dog av corona var bosatta på Järva. De dog för att de till skillnad från överklassen kör taxibilarna, städar, serverar och arbetar inom vård och äldreomsorg. Genom socialistisk feminism kan kvinnokampen i världen fördjupas och bli revolutionär. Arbetare i Sverige saknar en politisk röst. Här protesterar Rättvisepartiet Socialisterna som enda politiskt parti utanför riksdagen när det förödande januariavtalet med brutal högerpolitik röstades igenom. Alla som vill se en helt annan utveckling går samman i gemensam front. Vänsterpartiet hade kunnat stoppa det men lät bli. Vi är med och bygger rörelser för vården. Det finns arbeten inom vården, där sjuksköterska, läkare, undersköterska, det förstås patienter och anhörigföreningar. Det är vi som är experterna och nu är det dags att lyssna på oss. För hyresgäster. Marknadshyra planeras, vilket kommer att fördjupa och förvärra klassegregationen och fattigdomen i landet. Och mot det här så måste det byggas en opposition. Och för arbetsrätten. Fackföreningarna behöver återigen tas över av medlemmarna och ta kamp och strejka. Vi visar vägen med egna kampanjer tillsammans med arbetare här mot 12 timmars pass i äldreomsorgen. Tillsammans med våra systerorganisationer i International Socialist Alternative, vår international som kämpar i över 30 länder och i lokala nätverk tar vi kampen mot krig och förtryck. Genom demokratisk, internationell socialism och gemensamt ägande kan en värld i fred och harmoni med naturen byggas.